Ture tror uppenbarligen att älgarna följer efter honom. Han går på snedden hela tiden. Kör lite galopp. Eller han liksom... går inte så långt om man ska Han är spänd som en pinne. Ja, i alla fall. Den här rituren var inte så lyckad som du kanske har förstått. Men det var väldigt mörkt nu också. Så, men nu ska jag hem och rida Wembley. Jag hoppas att det går lite bättre. Ja, om ni undrar vad jag har gjort så har jag faktiskt vänt. För jag stod där säkert en halvtimme och försökte få honom gå framåt. Men totalt kanske vi kom fram 5 steg. Så jag kände, och det var liksom 100 meter kvar till stället som man egentligen var rädd för, så jag kände att det var lika bra att ge upp. Första gången jag gör det faktiskt, så ser vad det får för konsekvenser. Förhoppningsvis inte så många, men ja, man vet ju aldrig tyvärr.